Hej och välkomna in i nya Volvo XC60. Det här är så mycket mer än bara en mindre XC90. Jag tycker framförallt den här bilen handlar om två saker. Ett, köregenskaper. Två, de nya säkerhetsdetaljerna. Om vi börjar med köregenskaperna så har Volvo lärt sig en del på 2 år med sin nya SPA-plattform. Man har förbättrat chassit, man har förbättrat luftfjädringen, man har förbättrat styrningen. Och allt det här gör att det här är en bil med väldigt, väldigt, väldigt fina köregenskaper. Vi gillar drivlinorna, de och vi känner vi igen sen förut med T6-motorn som jag har kört här. Vi har en D5-diesel också som jag har testat. Men jag tycker att det är styrning och chassit tillsammans som gör den här bilen så oerhört trevlig att köra. Det går att köra sportigt med den, men det här är ju en vanlig svennebananbil så att säga. Det här är ingen sportbil, men ändå går det att köra riktigt, riktigt sportigt med den. Och framförallt så går det att köra så här mjukt, försiktigt, härligt, följsamt som man vill göra i den här typen av bil. Och när man märker framförallt på vad som har blivit bättre är ju då styrningen är lite snabbare, lite rappare. Fjädringen och chassit jobbar bättre så att bilen ligger mer fast på vägen. Den kränger inte alls mycket när man, även när man kör fort i skarpa kurvor. Den ligger helt bergfast på vägen och det här tillsammans gör ju att körningen blir väldigt säker och behaglig. När vi pratar säkerhet så är det då Pilot Assist framförallt som jag tycker att de har förbättrat jättemycket. Ni kanske minns att jag gnällde lite grann på hur deras självkörande teknik och den här systemet som håller bilen i rätt fil var på XC90 och jag var rädd att det skulle vara samma sak här. Men man har snabbat upp systemet, man har förändrat lite grann av tekniken, hur den arbetar. Och följden är att bilen ligger mera mitt i filen, inte så mycket nära mitten som XC90. Den klarar lite skarpare kurvor, den hänger med lite bättre och den vandrar inte fram och tillbaka i filen lika mycket, utan den är mer korrekt i filen. Och ytterligare en följd, den bråkar inte så mycket med ratten när man själv kör bilen. Ni vet kanske, ni som har provat sådana här filkörningsassistenter, att de gärna vill stöka lite med ratten när man kommer nära sidlinjen eller mittlinjen. Men det känns en del i den här bilen, men mycket, mycket mindre än tidigare och mycket, mycket bättre. Så det är en riktigt trevlig förbättring som Volvo har gjort. Det kommer också 3 nya säkerhetsfinesser på bilen kan man säga. Det så kan bilen hjälpa till att styra undan om det dyker upp ett hinder framför. Förutom autobromsen så kan den också hjälpa mig att styra undan hindret om inte bromsen skulle räcka till. Den tittar också lite grann i mötande fil. Just nu sitter jag och kör på en, inte motorväg utan en vanlig landsväg så att säga, med bilar på samma körbana. Om bilen då märker att jag börjar vandra över i den andra mötande filen så korrigerar den och styr mig tillbaks igen. Samma sak om det kommer något föremål bakom, nu kommer det en motorcykel här som kör om mig. Om jag då samtidigt hade börjat vandra över mittlinjen, kanske om jag sitter och halvsover, kanske om jag sitter och tittar i mobilen, börjar vandra över mittlinjen, så hade bilen tittat bakåt och styrt tillbaks igen. Jag har försökt testa det här systemet lite grann, men det är så att det går in väldigt sent och det ska motsvara ungefär som att om jag åker ut här nu mot mitten och sen, oj, nu rycker jag till för att jag såg någonting som hände där och styr in igen. Ungefär så det är väldigt svårt att simulera i vanlig trafik, även om man är två som vi var och två bilar som visste vad den andra höll på med så att säga. Men det här är totalt sett 3 bra säkerhetssystem. Tyvärr den sistnämnda där, blindspot styrningen så att säga, den är ett tillval på XC60. Men de andra 2 är standard inom ramen för City Safety-paketet. Men som sagt, ni som kör mycket med autopilot eller Pilot Assist som heter på Volvo-språk kommer att märka att den här bilen fungerar så mycket bättre än 90-seriebilarna. Ni kanske hör också att det är väldigt, väldigt tyst och behagligt i kupén. Man har isolerat bort mycket av motorljudet. Och det här tillsammans med de fina köregenskaperna betyder att jag kan verkligen cruisa fram, jag kan ta det väldigt lugnt, jag kan köra väldigt, väldigt mjukt med den här bilen och det är väldigt behagligt. Sen om man vill trycka på lite dynamic-läget här i drive mode så får jag lite bättre respons från växellåda och gas och jag får lite andra inställningar på chassit och kan köra lite sportigare men fortfarande
helt bergstadigt. Det här är totalt sett en av de bäst, absolut bästa kombinationerna av sportighet och komfort som jag har kört i den här typen av mellanklass-SUV. Så om ni har i runda slängar 450 000 kronor, kanske uppåt 500 000 kronor och vill köpa en snygg och riktigt bra SUV att köra här, så titta in hos Volvo-handlarna, för att jag tror inte att ni kommer att ångra det. Det här är helt klart en av de bästa SUV-köpen 2017. Tack för att ni ville hänga med.